Och det här är ju en ganska gammal fråga egentligen, det här med alltså, även e-post. Att det är ju en del av digitaliseringen. En slags frånkoppling mellan information och min upplevelse när jag får ta del av information och den tiden som går i verkligheten. Välkommen till effekten som befinner sig på larmdagarna på Linköpings universitet. Jag är Jonas Jani, mycket larmdagarna. Ja, precis. Det är ju arbetsmarknadsdagar här på Linköpings universitet som sagt. Massor med glada studenter. Micke Norbäck och Jonas Jani står med Jodo Fo. Välkommen. Hej, tack så mycket. Vi ska prata om vad betyder digitaliseringen. Och för oss som är i effekten, vi har pratat om det här ämnet några gånger väldigt brett. Men Jodo, vad betyder digitalisering för dig som jobbar dagligen på Linköpings universitet som adjunkt? Mm, det och har det här som ett intresse kanske lite mer bredare än vad vi som jobbar i konsultbranschen har. Ja. Så vad är digitalisering för dig? Ja, alltså, ja, digitalisering för mig, det är väl lite olika saker egentligen. Jag tänkte här ändå att det är någonting som man egentligen kan jämföra med med industrialisering. Och då var det en massa olika saker som hände, det var fabriker, det var olika processer, folk fick tillgång till nya saker och så vidare. Det är precis samma sak som med digitalisering. Och det håller ju på att hända idag. Vi har ju digitala apparater, vi har digitala verktyg och så vidare. Men sen så är frågan också, tycker jag, hur hanterar människor att världen håller på att digitaliseras. Så att världen digitaliseras, det bara händer, verkar det som. Men sen så är en annan fråga, hur hanterar folk att den gör det? Vilka är vilka vinner på det? Vilka förlorar på det? Vilka är det relevant för? Men går du tillbaka till historien här? Titta på industrialiseringen, titta på när bilen kom. Är det sådana tankar du har? Ja, jag undervisar en del. Och en av kurserna, jag har introduktionskurser i programmering. Och en del av att programmera är ju också att ha kunskap om det verktyg som man använder när man programmerar. Så inte bara skriva kod, utan i vilket sammanhang kan man använda koden? Vad är det som kan förbättras genom att programmera? Och det blir ju också vidare än bara programmering. Det blir ju att förstå vad är en dator? Vad är en digital artefakt? Som är ju som nyckelkomponenten i digitaliseringen. Jag fastnade lite grann på den här att du pratar om epoker eller tidsperioder på något sätt. När man tittar tillbaka på den här tiden, kommer man säga att digitaliseringen började på 1950-talet eller är det 2010 eller är det... Jag vet inte, man kommer väl titta på någon sån här stor grej som skapades ungefär som att nu att man tittar tillbaks på industrialismen och ser, ja men det var ju den här det var det första ångloket eller den första mekaniska sy eller vad heter det, textilindustrin och så vidare. Jag vet inte riktigt, internet är väl en sån grej liksom. Mobila telefoner, smarta telefoner är en annan sån grej, tror jag. Kanske blir 2000 jämnt om man vill avrunda sen. Om ja, men precis, det tror jag. Det låter ju bra också. Ja. Men vi har ju pratat om det här förut, alltså, när jag tog exemplet här med bil förut. Man vill kanske bara ha en snabbare häst. Ja. Har vi insett att vi behöver ha bilen nu, om vi gör den metaforen eller någonting? Jag vet inte. Jag tror folk är fortfarande lite rädda för bilar. Alla har ju bilar, men de kanske behandlar dem lite... Man kanske tror att det är hästar fortfarande. Och Skolverket har ju den här satsningen på just digital kompetens. För att... Jag vet, det kanske är lite dumt att säga så, men alltså att folk ska förstå att det är en bil. Eller jag tror vi kanske inte ens har bilen än. Jag vet inte, vi kanske har någon liksom slags mellanmodell, jag vet inte.
Så att det finns mycket att påverka just nu, känner jag, i den här processen. Ja, att springa runt med en mobiltelefon i handen och titta på en liten skärm på det sättet, det känner man ju redan nu att det där är ju rätt off liksom. Så där kommer det inte se ut om 20 år. jag vet, ja precis. Ni kanske har sett de här bilderna på folk klagar ju på att folk tittar i sina mobiler hela tiden när de åker tåg och så vidare. Och sen så finns den här bilden från hur det var förr i tiden när folk satt och läste i sin tidning hela tiden. Så att lite är det ju samma sak. Folk sitter där de brukar sitta, fast istället för att de håller en tidning så håller de i en telefon. Och förvisso så kan man göra lite mer med en telefon än med en tidning, men det är fortfarande lite samma grej. Effekten är på larmdagarna på Linköpings universitet med Jodo Fo, och vi pratar om digitaliseringen ur ett annat perspektiv. Egentligen ett samhällsperspektiv och kanske inte så mycket just det här med näringsliv som det oftast blir. Men ge exempel, alltså vad är bra lösningar, digitalisering för dig? Där jag tänker väl lite mer när är vi digitaliserade, om jag får formulera om frågan lite så. Jag tror att vi har ganska många exempel, precis som ni sa där, att vi är digitaliserade till någon grad i alla fall. Det här med att man går runt och tittar i sin mobil. Jag kom på mig häromdagen att jag tittar på busstidtabellen i min mobil, och att föreställa mig hur det hade varit utan att kunna titta på busstidtabellen när som helst, det kändes väldigt konstigt. Så sådana små saker tror jag är ju ett exempel på att vi har börjat bli digitaliserade. Och den biten av digitalisering handlar ju om tillgång till information. Och lite av ett konsumtionsperspektiv på digitalisering också. Andra bra exempel, betala skatt, deklarera. Det gör ju alla, får ett sms liksom när det är dags att betala skatt, och sen så, nu minns jag inte hur det är, men om man svarar på det eller bara verifierar att om jag tycker att det här är okej, och sen så är det klart och färdigt. Det finns så många transparenta exempel, alltså, och transparenta som i saker som vi inte tänker på, att det handlar om digitalisering. Digital tv, att man kan trycka på paus på tv när man vill liksom ska hämta ett glas vatten eller någonting. Det är också en helt ny värld. Alltså, vi har mycket mer kontroll över tiden. Vi vet exakt hur många minuter som det är kvar tills bussen kommer, även fast den är försenad. Som nu, era lyssnare kan lyssna på den här podcasten när de vill, var de vill. De är inte bundna av att sitta vid radion en viss tidpunkt och så vidare. Och det här är ju en ganska gammal fråga egentligen, det här med alltså, även e-post. Att det är ju en del av digitaliseringen. En slags frånkoppling mellan information och min upplevelse när jag får ta del av information och den tiden som går i verkligheten. Är det lite sådär att du känner att om man förr läste tidningen på papper och sen en dag så kommer jag på mig själv sitta med en iPad och läsa tidningen, och just den aha-upplevelsen, aha, här sitter jag och läser någonting på iPaden istället för papper. Aha, nu har jag blivit digitaliserad. Är det den här aha-upplevelsen som är digitalisering för dig? Jaha, nej. Inte kanske aha-upplevelsen, utan det är väl... Eller ja. Utan snarare det faktum att vi gör det utan att tänka på det. Från att det är sån här... man berättar för släkt och vänner att nu ska jag läsa nyheterna på iPaden för första gången. Till att det... är mer naturligt att sträcka sig efter sin iPad eller vad man nu har istället för papperstidningen. Att det är någon som berättar om någonting de läste om i en nyhetsartikel. Och det du gör, det är inte att fråga vilken tidning och vilken dag var det, utan det du gör är att söka efter det på nätet eller
se om den här personen har retweetat det eller liksom länkat vidare till det någonstans. Just ur ett informationsperspektiv låter det där som att perfekt, du kan gå rakt till källan och så vidare. Men det är ju inte riktigt det som vi pratar om i de här dagarna med alternativa fakta och sådana saker. Ja, just det, precis. Så att det är ju väl den här andra delen, alltså samhället håller på att digitaliseras oavsett vi vill eller inte, beroende på både, eller kanske framförallt på grund av privata aktörer som tar fram nya tjänster och så vidare. Och de som hänger med, men det är ju inte alla som tillhör den gruppen. Så att EU har ju börjat diskutera det här, de har tagit fram någonting som de kallar för sitt Digital Competence Framework, där de tittar på lite olika saker som de tror behövs för att man ska kunna leva i ett digitaliserat samhälle, skulle man kunna säga. Jag tänker också lite, jag tycker om att göra jämförelser, så att jämförelser med industrialismen tidigare, man skulle kunna också göra med något lite mer vagare begrepp som är då kanske ännu mer aktuellt, internationalisering, och jämföra det med digitalisering. Det har också varit en process liksom, från att man har bara lokala aktörer och så vidare till att man har bolag som är multinationella, internationella, man får produkter från diverse olika länder och så vidare. Och samma grejer, om vi jämför, när blev vi internationaliserade? Att folk reser överallt utan att tänka att det är någonting konstigt, det är ju en liten del av, en aspekt av en internationaliseringsprocess i alla fall. Och samma sak hade vi där lite med digitalisering, att man kan hitta information och så vidare. Men sen så finns det ju massa kulturella aspekter och liksom förståelseaspekter som kom med där också i och med internationaliseringen. Om man pratar om internationalisering som ett brett begrepp. Vi vet att det kanske ser annorlunda ut i andra länder. Vissa länder så kanske man måste vaccinera sig. Vissa länder kanske man måste kolla vilket vatten man dricker. Vissa länder har olika kulturer för ger man dricks, ger man inte dricks och så vidare. Skillnaden mellan digitalisering och internationalisering är att när du åker till ett annat land, då flyttar du på dig fysiskt. När det är digitalisering, då kan du stå kvar på exakt samma ställe och ändå behöva göra alla de här förändringarna i ditt huvud. Intressant. Ja. Och det är intressant, den här EU-delen som du pratade om här, är det något kvitto på, check, jag är digitaliserad som land eller digitaliserad som människa? Eller ja, det är väl snarare olika aspekter. Jag kan läsa lite här. Det är fem stora punkter de pratar om. Information and data literacy, så hur man kan ta till sig information och hantera information. Communication and collaboration, kommunikation och samarbete över digitala medier. Digital content creation, förmågan och möjligheten att skapa innehåll på den här digitala plattformen. Safety, och där är det både liksom psykologisk hälsa och det är eller säkerhet och säkerhet när det gäller personlig data och så vidare. Och sen så har de som en femte punkt här, problem solving. Och där pratar de om hur löser man problem i en digital miljö. Vilka verktyg behöver man för att lösa problem i den här digitala miljön? Men var det här på individnivå eller på samhällsnivå? Det här är nog på samhälls- och individnivå. Okay. För det här är ju lite av deras lista eller punkter som de säger, ja, men om vi ska ha digitalt kompetenta medborgare, vad är det våra medborgare behöver kunna för så att alla ska ha samma möjlighet att delta i det här digitala samhället? Kan du checka för de där fem,
för dig då? Känner du att du har de kompetenserna inom de fem? Ja, jo, men det skulle jag väl. Säkerheten är väl min svagaste punkt där. För det är det område som jag har minst koll på. Men jag är väl mer säker än andra och mindre säker än ytterligare andra. Det låter som att vi har den här checklistan och om man tittar på Sverige då, hur gör vi med våra ungdomar som vi undervisar i skolan? Tar vi den där checklistan och sen så tar vi med oss där på lektion? Ja, alltså där är jag inte så här jätteinsatt när det gäller detaljer, men... Ja, vad gör du? Den här listan, den såg jag, det var bara för några veckor sedan, om det var någon månad sedan som jag hittade den. Men jag har ju jobbat utifrån någonting liknande. Men det är ju på universitetsnivå för de kurser som jag har. Information and data literacy, alltså vad är information och så vidare. Det är ju någonting som vi tittar på. Framförallt när det gäller internet. Vad är internet egentligen? Hur kan man behandla internet? När går... Vad har vi för möjligheter att skicka information? Och egentligen det som jag tror är viktigt här, och det tror jag att det gäller alla de här punkterna, det är att man inte längre behandlar digitala artefakter och alla de här sakerna som magiska föremål. För att så länge som de är magiska föremål så betyder det att vi inte riktigt förstår hur de funkar. Det är många AI-forskare och så vidare som säger att vi trodde att vi hade något jättemagiskt och jättekomplext tills vi började implementera, eller för då såg vi att det bara var kod. Nu en liten parafras där, men jag tror att det stämmer. Och det blir också en fara att se på alla de här sakerna som magiska föremål, för att det gör att man inte riktigt kan lita på dem. Men det är väl mognadsprocess här också? Det är mognadskurvan du pratar om också i någon form? Men också en process där man behöver vara ganska aktiv. Man kan ju styra hur man vill att mognadsprocessen ska gå till. Om vi fortsätter att prata om våra digitala verktyg som, då pratar den här datorn med den andra datorn, eller i vaga termer som men då skickar den här någonting till den här. Det är väldigt luddigt, och det enda folk har att liksom, att om man inte riktigt vet vad det betyder, då föreställer man sig att då är det en dator som pratar med en annan, precis som att två människor pratar med varandra, och det stämmer ju inte riktigt, och det gör så att man använder sina verktyg på ett annat sätt. Jo, det här är oerhört intressant, men alltså för oss som jobbar inom konsultbranschen så vill man ju alltid lyckas med någonting och lyckas med digitalisering. Och hur lyckas Sverige med digitalisering? Ska vi följa några checklister? Det gör jag gärna, men det kanske inte är så enkelt, eller? Det är så många olika nivåer, alltså dels den här med undervisning och liksom hur skolan ser ut. Men jag tror definitivt att man kan göra många saker när det gäller produkter och tjänster som utvecklas idag. Det finns ju två, antingen så kan man ju fortsätta att säga att saker och ting är magiska. Bilar är ganska magiska för mig, och de har ju blivit ännu mer magiska eftersom tillverkare, de bara täcker över det här. Det här behöver inte du titta på, titta inte bakom det här skynket, för det behöver inte du veta. Men jag vet ju tillräckligt mycket om en bil för att jag ska vara säker i trafiken. Och samma sak kan man ju göra när det gäller digitala saker. Det gäller bara att veta var ska vi lägga det här täcket. Var ska vi täcka över? Har vi produkter och tjänster som är så pass säkra och tillförlitliga att vi kan täcka över vissa saker, då är det jättebra. Men tyvärr så stöter man ju på lite då och då, kanske för ofta, produkter och tjänster där de
där man misslyckats eller man inte täcker över rätt nivå. Så att de kanske går sönder, de kraschar, de hänger sig. Det kommer upp felmeddelanden som inte jag förstår. Men man kan inte göra något åt det här som det här felmeddelandet. Det här är ju för mig, det är ju Apple i ett nötskal. Alltså de har lagt täcket på rätt nivå. Ja, men det kan jag... Ja. Precis, det kan jag hålla med om till ganska stor grad. Jag vet inte riktigt hur det blir nu med när man stänger diverse, man gör liksom sandlådor för olika appar och sånt där. Då finns det väl lite, men för en vanlig konsument så tror jag att det är ganska bra. Så, men jag håller med, ja. Det finns väldigt mycket att prata om. Vi har pratat med Yodo Fu på... Linköpings universitet och larmdagarna. Jag är Jonas Jani. Micke Norbeck. Jordi Fo. Tack för att du lyssnade. Fler avsnitt finns på effekten.se. Och vi vill höra från dig. Frågor och synpunkter. Maila oss på info@effekten.se.